De erfarenheter vi har från tidigare projekt är att det finns stor potential hos bostadsrättsföreningar att jobba med hållbara lösningar och energieffektivisering till exempel. Men det är ganska svårt. I en bostadsrättsförening sitter privatpersoner som inte har särskilt mycket tid och inte särskilt mycket kunskap om de här frågorna. Det finns mycket att göra här, men det är en svår aktör att jobba med. Vi har sett i flera projekt att det finns saker man kan göra för att underlätta för bostadsrättsföreningar att fatta beslut och faktiskt energieffektivisera. En sak som jag nämnde innan är ju att det finns brist på kunskap. De här personerna kan ofta inte så mycket om energieffektivisering. Så därför behöver kommunikation vara väldigt enkel, målgruppsinriktad, tydlig så att man faktiskt förstår vad det handlar om. Sen har vi också sett att tjänsteföretag på olika sätt behöver komma ut till styrelsen och prata med alla i styrelsen. Då är det mycket lättare att fatta beslut. Man har chans att få informationen och ställa frågor samtidigt. Det har vi sett i flera projekt att det är verkligen en framgångsfaktor. Jag tror det finns många aktörer som skulle kunna underlätta för bostadsrättsföreningar att jobba med hållbara lösningar och energieffektivisering. Kommuner, regioner, privata fastighetsägare. Så drömscenariot är ju för IBL att jobba med alla de här för att liksom komma längre i frågan. IBL kan också bistå i att underlätta för samverkan och dialog. Vi kan göra beräkningar och analyser av olika slag. Det kommer ju också ett nytt lagkrav 2022 för nybebyggelse att alla måste klimatdeklarera. Det är också något som IVL kan hjälpa till med och som vi gärna samarbetar med andra kring. Det allra viktigaste är ju att göra det enkelt för bostadsrättsföreningar. Att tillhandahålla stöd som de kan förstå och som de kan jobba med. Att skapa de här forumen för bostadsrättsföreningar att se och prata med tjänsteföretag. Jag skapar det här forumet för att mötas där de kan ställa de frågorna de behöver ställa.